Oh my god, hon är så jäkla söt i den där hjälmen. Oh my god, tjenare, tjenare, alltså hallå. Hallå bruden, du. Kolla, av den här cykeln, helt gratis, den hittar vi faktiskt. Tyckte ni om introt? Själv tyckte att det var riktigt kul att se introt eftersom att det, jag fick flashback av förra avsnittet. Och det var ju det som var meningen. Vänta, har du inte sett förra avsnittet? Andas, okej? Okay? Du behöver inte ens ringa 112. Ta det lugnt. Jag har dig. Alltså, jag har dig. Säger man så? Nej, men jag har löst det. Den finns länkad i beskrivningen. Så du bara klicka in den, okej? Okay? Checka in videon nu eller efter. Du gör som du vill, så ta det lugnt, okej? Okay? Och vad var vi? Jo, cykeln. Så jäkla söt. Oh my god. Åh, hallå, innan vi startar den här själva knappen ska jag också säga tjenare och välkommen till den här nya videon. Är du helt ny på den här kanalen vill jag bara påminna dig att trycka på prenumerationsknappen för att ta del av den här växande, härliga gamingfamiljen. Japp, du hörde rätt, du kommer absolut inte ångra dig, jag kan garantera dig det 100%, okej? Okay? Sen ska jag säga även tjenare på dig som redan prenumererar på min kanal. Hörru, tack så mycket för supporten. Och vet ni vad? Innan jag fortsätter att babbla. Det är bra att jag babblar, men vi måste starta den här avsnitten. Så nu kör vi. Åh, hon kör iväg. Hon cyklar iväg. Kolla här. Var ska du? Hon ska nämligen till containern. Wow, det var länge sedan vi var här. Snacka om intressant. Och du ska dyka efter måltider. Härligt, vad kul. I'm hungry, I'm hungry, I'm hungry. Nu ska jag dyka och se vad jag hittar för fynd. Det här känns väldigt vidrigt. Hon har hittat sojabönor i sopcontainern. Ska man äta den eller ska man plantera den? Det är frågan faktiskt. Du är generad för att du pissar ner dig. Sånt är livet. Sånt är livet. Har man ingen toalett så blir det väl lätt att man kissar ner sig. Men du kunde ju ha kissat i badkaret. Okej, det där känns lite så här nasty. Men hon är nasty. Hon hoppar ju in i containern och letar efter mat så. Det är ingenting du behöver vara prydlig just av. Alltså, nu vet jag inte ens hur man pratar. Herregud. Du är så himla obekväm och jag tänkte du borde sova i containern. Okej, okay? Sov i containern för vi försöker vänta på den här tredje personen som ska komma och ge oss information. Hon har fortfarande inte kommit och gett oss information. Hallå, vad är det för fel på dig? Vi såg dig i soptippen i förra avsnitten och hon har inte kommit. Vem är det här? Oh my god, hon är här! Hon är här! Varför har vi inte fått information? Hallå, varför har vi inte fått någon information? Det här irriterar mig. Vänta, jag rensar här och så väntar vi. Eller ni behöver inte vänta. Jag får vänta. Kolla vad söt. Nu är Vicky framme och tittar på hennes hjälm. Oh my god, så söt. Hon var okej, okay, tjenare, du stinker men jag måste ändå ge dig informationen, okej? Okay? Hör du, lyssna nu. Här ska du få veta något bra. Okej, okay, jag lyssnar. Gerard! Åh, vad arg du är. Hon bara ler, kolla. Jag har ett fint leende, skrik inte på mig. Okej, okay, berätta nu till oss. Han är berätta, kom till punkten. Hallå, kom till pengar. Ja, vi vill ha pengar. Berätta nu, vad mer? Varför ska du bli arg? Jag vill också ha pengar. Oh my god. Hon är jättearg. Hon bara, ge mig pengar för helvete. Oj, ursäkta att jag svär. Har reda på att hon är elak. Okej, okay, du är elak, men hallå, ska du inte ge någon information? Vad är det här? Be om att förbise problem. Va? Varför ska vi be om ursäkt? Ursäkta mig. Varför är hon så jäkla otrevlig? Det här känns inte okej. Okay. Va?
Såg ni? Hon bara skrek på oss. Ja. Ja, Vicky ska ta här ett bad och sova lite, chilla lite och är pissnödig. Men I don't give up. Du får bada och sen kissa ner dig igen. Stackarn. Kan hon inte sova? Jag vet, men vad ska jag göra åt saker? Vi kan dyka efter fynd, men du får bada och sen sova. Ja, bra. Turen i oturen. Alltså, jag skulle låta henne sova, sen skulle vi höra sen när det var dag igen. Och så började det regna. Men inte bara regna, utan det började åska med. Hallå, vi måste ta skydd någonstans. Jag tänker att vi får väl åka till soptippen. Det är normalt. Man bara tar av sig kläderna och duschar. Det är inga problem. Oh my god, ett barn där. Hallå? Det här är inte barnvänlig. Bra, ta på dig. Hon såg mig. Godnatt hon. Det är helt normalt, jag ser nakna kvinnor när jag går till badhuset. Okej, kan vi dyka efter fynd igen? Alltså du, det enda du gnäller om är att du är trött, sova. Snälla, de här sopplantorna, är de här för att det ska bli mer sopor? Jag tycker att det här känns... 29 simdaler, hörni. Vi har nått vår första mål. Över 100 simdaler. Inte för att ni visste att det var ett mål. Jag kom på det nu. Bara för att vi gick över. Men okej, vänta. Hallå, snälla. Kolla nu. Vad mycket sopplantor. Vad är det här? Inte det här, men... Vilka har hittat? Ja, jag hittar bara dekorationer. Kan du inte hitta något vettigare? Hitta 1000 simdaler. Skynda på du. Och du är snart hungrig. Innan det börjar regna igen kan vi faktiskt laga den här igen. Ja, du stinker. That's life. Move on. Okej. Hon ska laga den här. Och sen så ska vi ta mat. Och sen får vi väl tvätta händerna igen som vi gjorde i förra avsnitten. Hon får tvätta händerna, borsta tänderna. Många gånger så löser vi det här problemet. Eller så går vi hem. Vem är du? Mästerskaparen Tina. Var det inte hon som skällde ut oss? Vem var det som skällde ut oss? Det var... Nej. Oh my god, mitt minne. Jag tror det var hon. Faktiskt. Så... Eller? Alltså jag kommer verkligen inte ihåg. Mästerskaparen. Det kan inte vara hon. Hon pratar med henne som vanlig. Kolla den här. Här kanske vi kan skaffa barn med. Kolla, då får våra barn så här härligt hår. Okej. Hej. Kan du vara lite mer välkomnande? Ta en ostmacka. Du ser som en chipsälskare. Jag älskar chips. Så du kanske kan ta lite chips med. Så. Ta och ät. Okej. Dag. Du ska ju se attraktiv ut. Och kolla hur du ser ut. Snälla. Kolla vad duktig han är. Han var plockad. Oh, men vad fan? Vad? Vem håller på här inne och har lite trevligt? Ska vi ta kort på er på bar gärning? Okej, vem? Oh my god. Okej, vem tror ni det är? Jag tror det är den där rika paret. Alltså de kan inte sluta komma hit faktiskt. Han försöker städa. Men han inser att det är typ så här hopplös. Så han går därifrån. Okej, kan ni komma fram nu? Vem det är? Vänta! Hon och han. Hon försvann. Va? Va, vänta. Vad är det här för par? Jag visste inte att hon hade en partner. Oj. Tjena. Alika.
Ah, lika. Och där är hon. Och vad heter du? Melle. Okej, okay. Jag trodde det var den rika paret. Men så fel man kunde ha. Vad roligt att se andra. Okej, okay, det där lät roligt. Vad roligt att se andra. Woho. Japp, jätteskoj. Och han kanske då? Ja, det var ju han jag pratade med. Diskutera intresse. Har vi något gemensamt, mannen? Hi. Han är vuxen och jag är ungdom. Åldern gör inget när man är kär, okej? Okay? Nu ska vi prata om kärlek och se. Hallå? Han är gift. Han är gift. Ah, man snackar om trollen. Tjenare. Lånar du mig din man? Jag behöver bara lite grejer. Jag vill ha barn. Hon bara, jag vet att du är trött. Alltså hon är jobbig. Hon är riktigt jobbig just nu. När man väl kommer igång, då vill hon sova. Förr kunde man inte göra så mycket, för det bara spöregna och åska. Hon vill bara springa in. Och nu när man äntligen är igång ska hon störa. Laga. Kan man inte ta tupplur där? Kan man inte ta tupplur någonstans? Hallå? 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 Ingenstans. Just det finns en bänk här som vi kan sova i. Ta tupplur. Vem är han? Var är killen? Var är killen hon skulle prata med? Han är inte här. Det var någon magisk kille hon skulle prata med. Eller magisk. Det var en rödhårig kille. Allt bra med dig? Du ser inte så glad ut över att äta. Och du bara slänger allt. Oh ja. Nu får vi spola igenom det här. Gå till honom då. Ja, vad blyg du är. Hej! Är du singel? Är du singel? Han bara, han är ju alltid singel för dig. Oj, oj, oj! Ska vi se, om man flörtar tillbaks då kanske vi kan chansa på honom. Flörta med mig, flörta med mig. Vicky, flörta då. Idag. Du var inte blyg. Oh my god, han bara, jag gillar inte lortiga människor. Snälla, gå och duscha. Blä. Du sårar mig. Du verkligen sårar mig. Tina, oh my god. Okej, okay, vi ska se till att fräscha upp oss och se om han vill flirta tillbaks när vi har fräschat upp oss. Okej? Okay? Okej, okay, här går Vicky. Hon ser väldigt peppad ut att försöka flirta nu med honom. Hon är ren och fräsch, så vi får väl se om han flirtar tillbaks. Flirta med mig? Nej. Alltså snälla, så du går bara en ursäkt för att hon var smutsig och sen nu säger du ingenting. Snälla, du kan ju inte ge såna signaler. Jag trodde du tyckte om mig fräsch. Okej, okay, vet du vad? Gå. Bye. Jag vill inte ha med det att göra. Alltså han sårar faktiskt henne. Han sårar samtidigt mig. Och det är inte okej. Okay. Vi ska göra hans liv till ett helvete. Han då? Flörta. Oh my god, han flörtar där. Oh my god. Hon bara, hallå, flytta på dig. Oh my god. Aj. Vad är det här för tur? Och Vicky bara, jag ger upp, jag ger upp. Hon skulle gå och flörta med honom. Och så ser hon då, woho. Snälla, det här var tråkigt. Nej, stackarn. Snälla Vicky. Åh, oh, förlåt. Åh, oh, det här känns tragiskt. Det är synd om henne. Åh, oh, gud. Nu är vi äntligen hemma. Så jag tänker att vi tar ett bad. Sluta gnälla, snälla. Okej, okay, det är synd om henne för att hon har fått nobben så många gånger.
Och jag vet inte, jag utsatte henne fler gånger. Det, jag vet inte om det, om det är fel på mig, om det är fel på henne. Men jag tänker så här, låt henne bada. Och just där, vi hittade faktiskt en toalett. Så vi kan ta fram den så hon kan pissa normalt. Vart är den? Och kolla vad vi hittar här. Vi hittar grejer här. Funkar den? Och så hittar vi en radio så vi kan dansa. Den här är trasig, den här är trasig. Den här är icke trasig, den här är icke trasig. Vi lägger plantorna här så hon får lite dekoration. Den här är trasig. Den här är också trasig. Alltså det är så synd att man inte kan laga. Kolla, hon har till och med 2 badkarar. Okej. Vi lagar den här. Bada klart och så lagar vi den där. Så kan du faktiskt gå på toan. För första gången i historien kan du gå på toan i ditt egna hem. Congratulations! Nej, hon svimmar. Hörrni, det här tar lite längre tid än vad jag trodde. Jag trodde faktiskt att vi skulle komma vid den här tidpunkten. Att vi skulle åtminstone ha 200 simdaler och ha henne lite mer grönt. Men den här sektionen är inte grönt. Åh, gud. Okej, laga den här, tack. För vi förlorar vatten. Ja, hörni, har ni trasiga föremål och det kommer vatten, ni kommer förlora ännu mer vatten. Så det är viktigt att ni lagar det. Ett tips till er, varsågod. Kissa nu. Bra där. Och sen kan vi laga den här. Hörni, jag tror vi får köpa en säng. Jag blir så, jag tycker synd om henne faktiskt. Vi gör det. Vi måste faktiskt. Jag tänkte vara snäll och ge henne en säng. Det finns inga sängar. Om inte vi tillverkar dem. Var ska vi tillverka sängar? Vi kanske måste åka någon annanstans, för här finns det inget. Varför är inte den här lagad för? Hon pallar inte laga den. Okej, gumman. Vänta, han? Eller en hon? Hallå? Den hon. Och hon springer iväg. Oh my god. Vet ni vad jag gör så här? Jag tillåter henne sova i containern än en gång. Och så kör vi igång med att vi åker till en annan kvarter och ser om de har för att tillverka grejer. För då kanske vi kan tillverka en säng. Jag tror nog det blir smarta så. Oh my god! Han vill komma över och hänga med oss. Jag vill komma över och hänga. Är det okej? Oh my god, han kanske vill ha mig. Eller Vicky. Desperat. Vart är du? Mannen. Where are you? Okej, cykla hit och prata med honom. Vänligen. Fråga om karriär. Vicky, kom nu. Var inte en sån. Vi kan beställa pizza med. Vicky, vart är du? Vicky, så, nu är hon här. Welcome to my casa. Oh my god, han satt på romantisk musik. Det kanske jag, det kanske är ni två. Du och han. Beröm utseende. Du ser bra ut. Jättefin t-shirt. Och det ser ut som att du har pengar med. Vi har fått veta att han står upp stjärnan på rampljuset. Åh, vad trevligt. Kan du dansa då? Vadå, du är för obekväm. Vad gör du nu? Okej, vi gör så här. Vi anlitar tjänst och frågar om en pizza igen. Hallå, vad kan vi förlora på? Det kostar 25. Kan man pruta när snubben kommer? Nu vet vi inte om han är allergisk mot någonting, så vi tog en ostpizza. Fast egentligen, han kanske är laktosintolerant. Vilken tur att vi har en toalett här. Han behöver inte oroa sig för den är redan skitig, så don't worry. Vart är pizzakillen då?
pizzakillen, var är du? Hallå där. Oh my god, nu lät jag väldigt desperat. Men här är pizzakillen. Pizza. Gå till pizzakillen istället för att dricka vatten. Hallå. Det är inte bra att dricka för mycket vatten. Ja, tack så mycket. Ej, vi kanske kan bli tillsammans med pizzasnubben istället. Ta en bit. Ta en bit nu. Så, är du singel? Varför tänkte jag inte på det? Oh my god, vi kan ringa en brandman. Vi kan ringa... vår man kan bli... Oh my god, vi kan ringa en brandman. Och så kan vi flirta med den. Han är singel. Okej, okay. Du är singel, jag är singel. Vad känner du? Du och jag. Ja, här är min pizza. Jag trodde vi kunde förhandla oss, men han drog så snabbt som möjligt. Varför kramar du sopper? Vem vill ha en som kramar sopper? Snälla, skärp till dig. Vi flirtar med honom då. Flirta. Snälla, upp med humöret. Snälla. Hello? Du och jag? Oh my god, det här är förnedrande. Jag vet att man kan fråga om man lånar pengar. Men vad är det här? Vi frågar. Eller vi varnar. Hennes kulnivå är uppe. Oh my god, hörni, kolla. Grön, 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 grön. Det här är bra. Det här lutar mot ett bra avslut. Nej, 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 det är ingen avslut än. Ta det lugnt. Kolla vad... Oh my god. Breaks my heart. Stackars henne. Jag måste göra henne glad på något sätt. Vi ska hitta en man. Förlåt. Ja, oh, vet ni vad? Jag ska göra. Vi ringer brandkåren. Okej, okay. Vi ringer brandkåren. Tack för ditt samtal. Brandkåren är på väg. Oh my god, vänlig presentation. Vänta, vi måste pausa här. Det står är på väg, sätt dig i säkerhet och försök att inte få panik medan du väntar. Okej, okay, vi kommer hamna i så mycket trubbel för det här. Men hon letar efter en man. Så vad ska vi göra? Vänlig presentation. Kolla nu, nu är de arga för att det inte är... Oh my god, vi fick betala nu! Nej, nej, nej! Han drog också. Väldigt kul, ditt busfrö. Det brinner inte här. Du får skriva ut en bot på 500 simdaler till dig för den lilla missen i det goda omdöme. Skämtar du med mig? Vi blev av med pengarna. Och vi hann inte ens prata med snubben. Vad är det här för något? Oh no! Okej, Vicky är fokuserad. Vi har kommit till en bar. Och den ser så här ut. Snyggt. Så jag tänker, vi går in och tittar vad det finns för snubbar. Helst snubbar, för då kan vi bli med barn direkt. Ska vi se våra alternativ? Hans har nej till oss. Och han har vi inte testat på. Så vi kan väl... Hon har tagit chips, för hon kan inte ens beställa. Så sitt här och käka chips. Okej? Okay? Han verkar trevlig. Diskutera intresse med honom. Och sen kan du ta chips. Okej? Okay? Vi ska livnära oss på chips. Han finns... Det här är en annan alternativ. Och han har vi också testat på. Okej, okay, this is awkward. Okej. Okay, nu ska vi se vad som händer. Okej, okay, han verkar trevlig. Han verkar digga oss lite. Så jag vet inte hur långt det här kommer ta. Ska vi avvakta lite innan vi går in på att flirta? Okej, okay? Han är bartender. Han är van med att folk flirtar med honom. Så vi väntar lite, okej? Okay? Nu väntar vi. Men jag vet att det finns gubbar
eller gubbar, snubbar som gillar att man flörtar direkt. Det är inte alltid man behöver vara vänlig. Jag vet inte vad vi ska göra. Ska vi fråga eller ska vi inte? Fråga om karriär. Lite dumt att fråga. Men han kanske pluggar någonting, så okej. Okay. Hej, vad gör du? Vad jobbar du med? Vad har du för karriär? Jag är mixolog på Ställverket. Da, du ser mig här. Okej, du har ett jobb. Ska vi se vad du har för något? Här är han. Åh nej, han har en fru. Oh no. Men vet du vad? Han är den som har varit trevligast mot oss. Så vi testar. Vi testar om han är singel först. Ja, vi har redan frågat det, va? Nej, det har vi inte. Okej. Okej. Vi struntar i att fråga om han är singel. Vi spelar dumma. Hon vet inte om att han är inte singel. Och sen så flörtar vi med honom. Bäst, nej, jag kan inte prata med dig just nu. Jag försöker hitta en snubbe till mig. Okej, flörta. Flörta, nej. En gång. Vad är det för fel vi gör? Jag förstår inte. Vad är det för fel vi gör? Och hur ska vi göra nu då? Det finns kolla, nu är han här. Vi försöker med honom då. Det här är lite pinsamt. Det är så många som har kommit in hit. Och hon har typ flörtat med alla. Har du hälsat på honom nu? Kan du hälsa på honom, snälla? Det är inte Vickys dag. Någon av de här dagarna. Okej, Vicky, hälsa då. Hej på dig, Omar. Diskutera intresse. Han har slips. Det kanske innebär att han har någon. Oj, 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 vänta. Han reste på sig. Han bara, oh, why not? Oh my god, de sätter sig tillsammans. Han ler. Kan det vara the love på gång? Oh my god, oh my god. Annars kan vi köra med honom. Du ser bra ut. Ah, tack så mycket. Oh my god, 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 han flörtar. Oh my god, oh my god, oh my god, oh my god. Hjärtan, hjärtan, hjärtan. Okej, oh my god. Vänta, han är oflörtig. Men lägg av. Lägg av. Be och hänga. Snälla. Han är en barstammis. Okej, han tycker om att dricka. Är det bra? Nej. Okej, jag kan hänga ett tag. Han vill hänga här med mig. Oh my god, senare. Han är flörtig. Ska vi berömma igen? Okej, vi berömmer igen. Fast jag vill ju ändå haffa honom. Jag vill ha honom. Han bara, du är söt, du är söt, säger hon. Och han bara, really? Är jag där? Och tack så mycket. Tack så mycket. Ska vi försöka flirta? Oh my god, det gör ont redan. Oh my god. Oh my god. Ja, och vad var det där? Ursäkta om ni blev döva. Ja, han flörtade tillbaks. Oh my god, äntligen. Det finns alltid något. Oh, släng puss med. Oh my god, varför är du arg? Varför är du arg? Humörsvängningar, vad är det här? Diskutera intresse. Jag är intresserad av honom. Han är väldigt unik. Okej, han är oflörtig. Han är barstammis. Och sen vad mer? Fråga om singel. Måste vi verkligen fråga om han är singel? Han har flörtat. Han har äntligen flörtat. Någon har äntligen flörtat med Vicky och vi frågar om han är singel. Vad är det för dum fråga? Men han verkar ha en bra dag men ändå inte. Så
Han kanske vi kan testa på sen. Han är singel, okej. Okay. Han är singel. Var ska du? Oh my god, han ska gå till sin röda Ferrari. Okej. Okay. Du är trött, hon tänker på pengar. Här finns väl en soffa som vi kan ta en tupplur på. Ja, det här känns bra. Det här känns äntligen bra. Jag trodde att Vicky skulle vara för evigt ensam. Nu är jag värsta drama queen. Men hallå, alla har sagt nej till henne. Alltså stackarn. Ställ er i hennes position. Hur skulle ni känna er om det bara liksom... Nej, jag vill inte ha dig. Hon har beställt en drink utan att betala. Har han bjudit henne på en drink? Wow. Okej, ta drinken. Snälla, ta den innan någon annan tar den. Skynda. Nej. Kom igen nu. Kom igen nu. Är den kvar? No, den är inte kvar. Okej, ta den här då. Nej, ta den. Ta den där. Yes, hon tog den. Hon tog den. Okej, okay. Drick den. Bra där. Det är min brud. Hon tog drinken. Okej, okay. Nu känns det bra. Hon är glad för en gångs skull. Och sen schysst musik. Hon måste kissa. Vi ska absolut inte kissa igen på oss. Men jag tänker det här går ju riktigt bra. Vart är han den här rödhåriga? Han är inte här, så vi kanske kan testa på och chansa på honom då. Fast jag gillar han med till henne. Henrik. Henrik Larsson. Ska vi ha Henrik Larsson? Henrik. Tjenare. Okej. Okay. Be jag hänga. Henrik, gå inte ifrån mig. Alltså vad är det här för tur vi har? Okej, okay. Han drog så vi har Gavin någonting. Okej, okay. Gavin Richards. Vill du ha en fling med mig? Vill du ha en fling med Vicky? Oh my god. Och Brant Hicking är här. Jag minns inte om vi har flörtat med honom, men vi får väl ta honom om den andra säger nej. Nej, han vill inte. Du då? Diskutera. Nu börjar det här nejet. Här, beröm utseende då. Brant. Var inte så brant mot mig. Oh my god. Han bara, hur kan du flirta med mig? Du flirtar nyss med honom. Vad håller du på med? Jag vet inte vad jag håller på med. Jag försöker bara hitta en kille. Men jag får väl nöja mig med min rödhåriga snubbe. Han var i alla fall snäll mot mig. Oh my god, de bråkar. De bråkar om vad de ska äta till kvällsmat. Han bara, jag satt inne. Tro mig, jag mördan. Men, och hon bara, yeah. Han är tillbaks. Han är tillbaks. Och han går igen. Vet du vad? Du måste gå på toan. Vi ska inte kissa ner oss igen. Okej? Okay? Gå. Gå! God, det ser så roligt. Inte kissa. Knip igen. Kom igen. Bara lite till. Ja, lite till. Kom igen nu. Alltså jag älskar den här simmen. Kom igen, knip igen. Det är bra. Det känns som den här avsnitten börjar äntligen bli bra. Okej, den var ju bra hela tiden. Grejen är att det gör ont att se henne få nej efter nej efter nej. Men nu har vi en snubbe här. Vad heter han? Omar. Han tycker om att dricka. Men vet ni vad? Det gör inget. Bara du har ett jobb så blir det bra för oss. Okej? Okay? Är hans jobb att vara på en bar?
nu när jag ser det. Okej. Intressant. Ah, han kanske är en sån där som åker till så här partyställen och bara woho. Kan vi sova lite då? Vi däckar på baren. Så. Hörrni, det var allt för den här videon. Åh, herregud vad det har hänt grejer. Det har inte hänt någonting med hennes pengar. Jo, det har ju. Jag ringde brandkåren och se för att skaffa en snubbe. Vad hände? Jo, jag blev av med alla mina pengar. Det var inte det smartaste. Så leta ni efter en brandman och flörta med. Gör inte samma misstag som jag och förlora dina pengar. Okej? Okay? Bra. Det är dagens tips. Vi kanske borde ha en sån här dagens tips. Eller dagens videons tips. Okej. Okay. Så det hände och hon har fått så många nej. Men hörni. Vi avslutar ju inte det här med bara ett nej. Nej. Okej, jag säger ju nej nu. Omar Al-Habib tyckte om oss. Så, vi får väl se vad som händer med dessa två i nästa avsnitt. Jag hoppas ni tyckte om den här videon. Glöm inte att trycka på tumme upp knappen och glöm inte heller att trycka på prenumerationsknappen. Så ses vi i min nästa video. Ha det så bra. Hej då. Bye!